Ja, Rickard är tillbaka igen med ett nytt Speedway-snack med Erik Stenlund. Erik, hur är läget idag? Ja, men det är bra tycker jag. Ja. Inför helgen, den stora helgen i Målilla, Grand Ja. Prix-omgången där som ska... ja, det är ju tre deltävlingar kvar så att det börjar dra ihop sig lite grann. Och nu är det Målilla. När åker du dit själv? Jag åker dit imorgon bitti, så är jag där på eftermiddagen. Okej. Ser du fram emot det? Ja, det gör jag. Det är alltid bra Målilla tycker jag. Ja. Bra racing och lite kul att se träningen inför tävlingen också, så man får bilda sig en liten uppfattning. Just det. Vi snackade om att vi skulle börja med att gå igenom lite grann Elitserie-speedwayen som var nu igår och i förrgår, va? Var det någonting överraskande tycker du, eller stämde det bra med dina tankar innan? Det är väl de lagen som jag trodde på som har gått vidare åtminstone. Att det blev så stora siffror i Kumla igår, det är väl... Hammarby åkte bra, men poängen ramlade i indianernas väg hela tiden. De var strået vassare, så att de är ju värdiga att gå till en semifinal. Och det står den andra matchen i tisdags. Ja, Det var ju backen nästan mot klart. Västervik. Det var nästan klart innan, va? Det var en tung uppgift för Västervik, men jag tyckte de mötte upp väldigt bra. Så den matchen var ju jämnare poängmässigt och mycket bra speedway där också. Där rackarna fick kämpa ordentligt för att knipa det hela, men det gjorde de ju. Ja, just det. Nej, men det blev väl som du hade tippat i förväg, och nu har vi semifinaler. När går första semifinalracet? Det är nästa vecka, på tisdag. På tisdag. Spännande. Vad tror du om det? Ska vi ta en titt på det kvällen innan de kör då kanske? Ja, vi kan väl nämna det att Vetlanda som vann serien, de fick välja motståndare först, så de valde indianerna på bortaplan. Så de kommer upp till Kumla på nästa tisdag då. Då fick ju Piraterna, som var tvåa i grundserien, ta Dackarna som motstånd. De fick också, började också borta då. Ja, just Och där kan det nog vara lite tufft, för Piraterna har ju förlorat två gånger mot Dackan i år. det. Just det. De hade inget val där, utan de fick ta dem då. Ja, just det. Tror du att Vetlanda är starka nog att ta sin semifinal? Ja, det är väl så att Vetlanda är ju något av lite favoriter till det här SM:et. Just det. Just det. Men det andra är lite mer ovisst, tycker du? Ja. Det blir spännande att se. Okej, vad har vi nu i helgen då? Vi har Målilla Grand Prix. Är det omgång 10 av 12? Nej? Är det 11 omgångar? Nej, vi är inne på nionde, va? Nionde utav 11 Tionde. race. Nej, det blir 10, 11, 12. Tionde blir det, Ja, just det. Så det är detta och två till. Och Målilla är... Ja, det är ju en klassisk... Hur länge har man kört speedway i Målilla? Vet du det? ja. Man flyttade bana någon gång under 90-talet, så före det åkte man väldigt centralt i lilla Målilla, och där har väl banan legat sedan 40-talet. Ja, just det. Typ. Jag kan inte exakt, men det har varit speedway där många, många år. Ja, just det. Spännande. Och du är med SVT där, och vi kommer att kunna se och höra på sändningarna på TV. Vet du TV-tider och sånt där, om man ska titta på det? Nej, jag har ingen TV-tablå på tiderna. Det kommer ut... Jag tror inte det är riktigt fastsatt. Det brukar alltid vara... Det är en sen sändning. Det är runt 11-tiden på lördagskvällen. Ja, just det. Då ska jag faktiskt titta på det där. Ja. Jag börjar fått upp intresset och börjar ju kunna lite nu efter vi har pratat lite grann, så då är det ju Ja, roligare att ja. följa. Sen däremot så är det ju alltid repris på söndagen. Det brukar gå mitt på dagen eller tidig eftermiddag, så att orkar man inte sitta upp väldigt sent så kan man få ett bra sammandrag då på söndagen. Ja, vad bra. Vad tror du om det? Har vi några... Hur går det för svenskarna, tror du, i Målilla? Har du någon uppfattning om det? Ja, men alltså, nu har vi ju tre svenskar precis runt topp 8 där. De ligger 7, 8, 9, och det är ju Lindgren, Jonsson, Lindbäck i den ordningen. De tre gubbarna ska ju kunna klara sig kvar till nästa år. Jag tror faktiskt de har en väldigt bra chans alla tre. Något orolig för Jonssons något svaga
form och starter, men han åker väldigt bra på mållilla banan. Han har ju vunnit där tidigare. Just det, just det. Och Antonio Lindbäck fortsätter att köra starkt i serien också. Han har ju två stycken bra GP nu. Ja, väldigt formstark här emellan på seriematcherna också, så han tror jag kommer lyckas väldigt bra där nere. Han har hittills inte gjort något jätteresultat, men han är i så bra form och bra starter och han har bra flyt nu. Ja, jättespännande. Vad tror vi om, tror du vi kommer att se någon förändring uppe i toppen utav toppförarna? Ja, det är mycket möjligt, för att Greg leder ju bara med en poäng över Holder, och det är ju inte mycket, och det är så att Holder, han är ju också i bra form nu, det är väldigt ovisst. Det är så att ingen av de förarna har varit i final på den här banan, Nej. men jag är rätt säker på att vi har kanske bägge två med där. Vi har ju Nicky som jagar där bakom också. Han ligger ju 6 poäng efter Greg. Så det är de topp tre gubbar som kan bli världsmästare när säsongen är färdigkörd. Det är ingen som har möjlighet mer än i teorin att plocka in avståndet. I teorin så har vi ju Jason Krantz med också, och han är väl den förare som har gjort bäst resultat genom åren på den här banan. Han har varit i final i 6 finaler utav 8 körda. Herregud. Eller det är 7 körda ska jag säga. Vi är inne på 8:e racet på mållederbanan som grabbar i banan. Okej. Ja, nej, men det är klart att det finns ju lite risk, men det lär ju stå mellan de tre. Alltså Holder vann väl senast, tror jag, i Cardiff, va? Ja. Ja, just det. Och det känns som att han är ju för närvarande den hetaste gubben där uppe i toppen. Jason är ju något, han har ju en nyckelbensskada som är opererad för någon månad sedan. Han slog i Cardiff, så han åker lite halvskadad, så jag vet inte vad det kommer att inverka på hans resultat här i mållinjen, men naturligtvis så känner han ju av det. Ja. Holder i historien, har han vad har han för historia? Har du lite koll på det? Han är ju så pass färsk, så han har väl ingen direkt VM-historia, utan han har ju successivt tagit sig närmare VM-toppen, och nu under den här säsongen så har han klättrat upp, och trots en skada mitt i säsongen så är han på andra plats i VM-serien, och det visar ju på att han är ju en väldigt potent förare. Ja, och jämför man då, han är en poäng bakom och vann senast och Hancock är lite skadad. Alltså det är ju nästan som man skulle kunna säga att han är favorit till att bli världsmästare i år, va? Ja, nu var inte Hancock skadad, utan jag berättade om Jason som Ja, var förlåt, skadad. förlåt, Jason Krantz var Ja. skadad. Ja. Nej, Hancock kändes nog väldigt jagad. Ja. Jag kan tycka mig se att han har blivit lite mer. Ja, när man är jagad då blir man mer spänd och ansträngd. Och Hancock ligger nog mer i den positionen, och Holder är ju verkligen den som kommer i fatt och jagar. Just det, just det. Ja, men det är spännande. Ja, men då ska vi följa det i helgen och så har vi semifinaler i Elitserien på tisdag nästa vecka. Ja. Har du koll på när, nu ska vi se, hur var det med de allsvenska lagen? Ja, det går ju ikväll, Ja. så där har jag inte fått något resultat ännu riktigt. Så det är ju färdigkört, det är ju. Det är bara det att jag har inte resultaten framför mig. Nej. Så det är ju Rospiggarna som var i Nyköping då, och sen Masarna möter ju Smederna. Just det, just det. Den kan vi prata om nästa vecka igen då när vi Ja. vet resultaten. Bra Erik, då ser vi fram emot en liten folkfest. Och återigen ska vi väl säga åt folk att har man inte varit på Speedway förr så ska man styra kosan mot Målilla Ja. i helgen. Jajamän. Om man kan åka iväg på lördagen, vad är det för tider som gäller? Ska man helst vara där om man senast? Alltså det räcker väl att komma runt 5, men då är det alltid lite köer, så det skadar inte att vara där någon timme tidigare om det är lite finväder och så. Men tävlingen startar ju med presentationen klockan 7. Okej. Och är man sen då är det garanterat lite köigt och lite besvärligt att ta sig ända fram till banan. Men det är ju ändå väldigt lätt att hitta banan. Man åker till Målilla, får åka efter kartan, men det ligger 2 mil söder om Hultsfred.
eller om man kommer från Vetlanda så kommer man fram till Målilla. Och sen där är det pilat. Ja, Man just blir det. anvisad en parkeringsplats. Och, ja, det är en festplats Ja. under helgen. Ja, men det blir bra. Då får du Ja. ha en rolig helg och så får vi prata mer på måndag då. Ja, det gör vi. Ha det så bra, Erik. Ja, detsamma. Hej. Hej.